Andreas på Winthrop Malmö här. Idag tänkte jag komma med några tips till dig om hur du på bästa sätt tar hand om din saxofon och slipper onödiga reparations- och servicekostnader. Jag rekommenderar att du efter varje speltillfälle rengör hela saxofonen, kroppen, nacken och munstycket. Det finns många svabbar på marknaden. Min favorit är den här från BG. Den heter A30T och är tillverkad av mikrofiber och har en skumgummisvamp inuti som gör att svabben expanderar när den dras igenom hela saxofonen. Och på så vis får med sig så mycket av kondensen, saliven, matresterna och allt annat otrevligt som man vill ha bort ifrån instrumentet. I änden av den här långa tråden är det en tyngd som du häller ner i klockstycket så här. Vänder saxofonen, så drar du igenom försiktigt så här. Där kan du gärna göra ett par tre gånger efter varje speltillfälle. När du är klar med saxofonkroppen så är det dags för nacke och munstycke. Då rekommenderar jag dig den här svabben från BG som heter A31. Den ser ut så här, är också gjord i mikrofiber, tvättbar. Den här svabben har en nylonstropp som är tänkt att du tar igenom nacken. Så drar du den försiktigt igenom så här. Det här kan du gärna göra ett par tre gånger också. Och jag drar även igenom munstycket ett par tre gånger. En produkt som jag verkligen rekommenderar, Spitzbunch från Key Leaves. Med denna rengör du saxofonens putor. Då gör du helt enkelt så här att du tar din spitzbunch, sätter under en puta, stänger putan och kan hålla den så här i ett par sekunder. Innan du går vidare till nästa puta. Var särskilt noga med vänsterhandens sidoklaffar, låga sis. Det vill säga de klaffar som i sitt normalläge är stängda. Det är de vi byter oftast i verkstaden. Det är de som slits snabbast. Följer du dessa enkla rengöringstips så vågar jag lova dig att dina putor kommer att hålla under många, många år. Och du slipper onödiga byten. Din plånbok och din saxofon kommer att tacka dig.